Kristina Malmberg och Sjötne till vinna 2-1 mot nästan till lucka. Tack för det. Tusen tack för det. Dagsens kvinna kan man säga vinner dubbelbjärging till ändans. Vad helt om det stund? Han var ordentligt spännande och ordentligt svingande. Det kom till färre bra i väder. Men vi var nog. Hur helt du att till spalt jöknat om det stund? Vi spalte, jag hade vi spalte gott. Sverige stod väl, all uppajsen är gott. Vi spalte väl. Hur ser det stand mål ta i att så gott liständer i världen som Chasjötne? Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Du är, hur man säger, klarar till varje stentor 4 och 2 stentor 4 varje. Som sagt så en dubbelbjärging till ändans som räddar Disney kan man säga. Hur känns det? Super, fantastiskt. Ja. Jag måste bara. Är det klara till nästa test? Ja, det är det. Och sättningen för att testen till att vinna? Så fyllt jag lite. Kristina, till lucka vi första testen och gå ett nu. Tack för det.